avfärdade dem som en obskyr och lustig bagatell, inget att ta på allvar. Så småningom började ryktet ändå sprida sig, kanske framförallt på grund av bandets lika kaotiska som fantastiska livespelningar. Men när media och musikbranschen började visa intresse för Bob Hund så var de inte speciellt intresserade, åtminstone inte av att spela enligt branschens regler. I en tid när skivbolagen kastar upp nya, gärna unga och snygga popstjärnor på väggen i hopp om att de ska fastna, så har Bob Hund verkligen bevisat att det går att bli framgångsrik på sina egna villkor. Man är lite nervös när man ska sitta i tv och säga hej, här är jag, det här har jag gjort, det här ska vi göra, sån är jag, sån är vi. Jag hörde en teori från en norsk journalist som trodde att varför vi blir så milt bedömda hela tiden, det är för att folk tycker synd om oss. När vi började så var vi var inte musiker, vi var bara ett gäng förlorare, på pappret i varje fall. Vi spelar musik framförallt. Det är musiken som står i centrum. Sen allting runt omkring, jag förmodar att eftersom någon sätter igång en mikrofon och en kamera och riktar den mot mig och Johnny, så är det någon som är nyfiken på vad vi har att säga. Lägesrapporten då, våren 2001. Hur mår Bob Hund? Jo, vi mår bättre än på länge, tror jag. Den skivan var ganska rolig att spela in. Förr så har det varit så här ganska jobbiga inspelningar ibland som har tagit på krafterna. Men vi har försökt att vara lite så här smartare och inte jobba till klockan 3 på natten. Fast jag vet inte om det är så jävla intressant. Vi är bra kompisar nu. Vadå, har ni inte alltid varit det? Nej. Jo. Vi har varit det och sen har det ju släppt och sen så har man ju varit. Det går i vågor, men nu är vi som en knuten näve tillsammans. Det har aldrig varit speciellt lätt att vara med i Bob Hund. Helt enkelt för att Bob Hund aldrig valt den enkla vägen. Det handlar om 6 kreativa viljor som vill göra allt på sitt eget demokratiska vis. Inte för att de velat vara annorlunda, snarare för att de faktiskt är annorlunda. På Bob Hunds fullängdsdebut från 94 finns det en låt med titeln Dur och moll om vartannat. Det är en titel som på ett förenklat men ändå träffsäkert vis sammanfattar Bob Hund, både musikaliskt och personligt. Det är nämligen i kontrasterna mellan det glada och det ledsna, mellan det mjuka och det hårda och mellan det ordnade och det kaotiska. Där någonstans, mitt emellan dur och moll, där har Bob Hund sin koja. Det är inte bara att köpa instrumenten och ställa sig rakt upp och ner och börja lira en fräck låt. Inte för oss i alla fall, utan det är så här, man måste öva. En process, liksom. Man måste öva, man måste kassera saker, man måste öva, man måste börja om det blir fel och man måste säga så här, nej, nu, det här var dåligt. Och att man själv vågar säga, nu, men det här är bra, det här är jättebra. Eller nej, nu blir det dåligt, nu måste vi börja om, vi måste repa mer, vi måste repa jättemycket. Eller så måste man repa jättelite. För att nu har vi repat för mycket. Man kan göra det också. Man får inte bli för skicklig heller. Man måste bibehålla sina klantigheter också. För de leder en. Om man har en intuitiv förmåga
Man kanske är en människa som går vilse, men man träffar alltid trevliga människor när man går vilse. Då kanske man inte ska köpa en kompass och en karta och lära sig det, utan kanske man ska utnyttja sin förmåga att gå vilse, men vara medveten om det och att det ger en någonting. Och vi kan gå vilse musikaliskt också ibland, och det tycker jag tycker det är kul. Då händer det bra saker. Och sen en rent praktisk sak också, att det bildas någon slags energi när vi spelar ihop som jag aldrig varit med om förut, och som jag tror inte jag kommer att få vara med om sån grej mer i mitt liv. Och det kan vara så att vi kan vara världens ovänner så här. Det är någon bagatell vi bråkar om. Så. Ja, men nu går vi in och spelar in den här förbannade skitlåten. Och så går vi in och så spelar vi och så låter det alldeles förträffligt. Jag ska på omslaget på den här Ett fall och en lösning. Där är vi väldigt trötta, kan jag säga, efter den skivinspelningen. Det här. Ja. Mm. Hur var? Vi ser ju äldre ut nu, där än nu. Ja, faktiskt. Morsan slängde ut mig för att få något svar. Det är en tidig låt att där Thomas har vässat pennan, liksom. En av de första. Och på ett sätt är den ju oslagbar, för att den historien kan man bara berätta en gång. Så att den är helt unik. Vi har spelat den låten på nästan varenda konsert. Ja, det var någon vi... Ett tydligt bevis på Bob Hunds envisa vägran att rätta sig i ledet är deras första video, den till den ensamme sjömannens födelsedag. Den saknar nästan helt handling och är dessutom gjord på en instrumental låt. Jag är lite inne på det att när vi började då, återigen, så var vi absolut inte en del av någon bransch eller något etablissemang. Nu är vi delvis det, fast vi försöker nu hela tiden att inte vara det, eller åtminstone inte låtsas om det, för att hålla oss friska och fria från fria som musiker och fria som människor. Men kan det aldrig bli ett självändamål, och riskerar man inte det, liksom att man... Det är för mycket som nu, vi ska inte göra så som förväntas och så vidare. Jo, men då är man inte heller fri om man gör någonting, om man är motvallskäring. För det är inte det, utan att försöka att liksom, ja men det är okej, det är så. Det finns en publik som har köpt skiva förut, eller det finns ett skivbolag som är intresserat där. Men att man ändå gör musik som berör en själv. Varje år som har gått
så känns det som att ni har blivit mer och mer framgångsrika. Liksom. Mer och fler och fler fans, mer och mer folk i spel, ni spelar på större ställen, säljer mer och mer plattor och så vidare. Är det liksom en situation som ni enbart trivs med att det blir så? Ja, men jag har inte tänkt på det. Det har ju inte det. Det går, har ju gått sakta uppåt hela tiden. Man har ju, det har ju aldrig varit någonting som har hänt över natten och sånt. Så. Det vore ju tråkigt om det gick åt andra hållet. Ja, det vore jobbigt om man började på en pizzeria och slutade i en korvkiosk. Det vore ju jobbigare kanske. Så det ligger så mycket i tiden att fråga om folk tycker att de är framgångsrika och om de gillar det eller inte. Jag menar, vi har fått en gåva, vi får spela musik. Det är det bästa som kunde hända. Mm. Att vi får göra det och att ställa ytterligare följdfrågor på det, det är att ta lite glädjen ifrån. Och det är som man säger om, ja, nu fyllde du 33 idag, fick du de presenter du ville ha, så att säga. Och, det är som att säga att de presenter du fick var det verkligen där. Ja, eller det blev ifrågasätt, så här, var tårtan tillräckligt god och var, kom det tillräckligt många? Ja, man har rätt att ställa de frågorna, självklart, alltid. Men när det gäller framgång så blir det bara så här, för mig blir det bara platt och ointressant. Allt det som jag tycker är kul med musik blir lite punkterat så för att det ställs mot någonting som är tidens tecken, så att säga. Ett ord som integritet, vad betyder det för er i Bobban? Man kan säga som så här att vi är ju ett band som vi finns tillgängliga som band. Till exempel, men jag känner att jag måste ha rätt att vara till exempel jag själv. Att jag inte är, jag tänker inte bli någon sån supermassmedial person som sitter med i massa olika grejer. Sådär. Det är viktigt för mig. Det är min sfär. Och vi har även våran. Det finns även en Bobbunsfär som är bara våran. För man är alltid vi är alltid tillgängliga via vår musik ändå. Det finns alltid. Varsågod. Här. Vi bjuder alltid på det även när vi spelar konserter och så. Dörren har alltid stått öppen. Mm. Men det kanske har varit lite mörkt här inne. Ja, och nu har vi tänt ljusen lite. Har ni fortfarande ett tisdagsmöte? Nej, det är mest onsdagen här, va? Ja, det kan låta ganska mycket storföretag, men för att kunna bibehålla sin integritet och bandkänsla har Bobbhund ett möte varje vecka. Ett slags demokratiskt sammanträde där alla praktiska frågor tas upp. Här diskuteras allt från reptider till intervjuförfrågningar. När den kräver handling starkare än döden, min kärlek i förvandling till dig. Det är mycket bättre att ha det koncentrerat så. Så reder man ut det mesta och sen kan man gå in och rocka liksom i. Istället för att man ska stå i replikalen och diskutera när liksom. När och varför och hur. Det låter som väldigt så här storföretag bara. Ja, det är det inte. En anledning till att vara med i rockband är att man inte vill komma i tid. Mm. Att man inte vill ta något ansvar. Allt som inte liknar en vanlig arbetsplats. Men om sex människor har en egen uppfattning om vad det innebär att komma i tid så kanske det aldrig blir en enda låt gjord överhuvudtaget. Och då måste man ta tag i det och så måste man sätta upp vissa regler för sig själv. Hur fungerar vi? Vad kan vi göra? För att musiken står i centrum. Det är musiken som är det viktiga. Vi är bara där för att leverera musiken, så att säga. Men det där är ju så där är jätteenkelt. För det är ju alltid så att de som ser oss första gången, när de är 14 och mellan 14 och 20, då står de längst fram i scenen. Och sen så kommer man tillbaka ett eller två år senare. Då står de i baren. Och sen så finns det nästa generation, 14 till 20, som står längst fram. Så fyller på. Ja. Liksom.
Och så dricker vi deras blod och så blir vi yngre. Man måste ha andra intressen än att se sitt favoritband 20 gånger i rad. Jag tror inte det är bra. Det är inte bra för bandet och det är inte bra för fansen heller. För att man blir, det är lätt att man blir rädd och så blir man blasé. Då är det kanske bättre att... Ja, vad vet jag. Man kanske ska gå med i någon knypplingskurs eller något som utmanar ändå. Om man redan vet vad som ska hända på en Bob Hund-konsert, då är det ingen idé att gå dit. För att vissa saker kan man göra. Man kan inte äta upp en gitarr. Det går inte. Alltså man kan, men det är fruktansvärt jobbigt. Det är väldigt jobbigt. Och göra det flera gånger under en konsert, det är liksom... Nej, det är för mycket begärt. Vi spelar ju inte bara för dig då till exempel. Om du har sett oss många gånger så kan vi hoppas att du tycker att du är ungefär lika bra. Men jag fattar att inte du får den kicken. Men det är någon annan som står bredvid dig som ser oss första gången som bara tycker att yes, vilket ställ. Och då är det ju, det vet ju jag när jag står på scenen och jag har aldrig spelat en konsert och tänkt att hoppas att sista låten kommer nu så att man är så trött på det här. Aldrig någonsin, utan det är ju snarare så att hoppas vi kör den också och vi kör en till och jag. Så att det är ju, ska man bara vara tacksam över att det känns så. Alla verkar vara så säkra på det, utom vi, för att jag är inte helt säker på det. Det kan vara så, för att det är ingen som riktigt minns exakt när, för i början var inte alla medlemmar på plats och det tog lite tid. Så vi är lite oense om när vi ska fira jubileum. Vi kan väl kanske börja nästa år. Vi kan fira hela nästa år någon gång. Sådär. Stora bedriften vill hålla ihop ett band med 6 personer i 10 år. Jag undrar hur många band i Sveriges historia som har haft originalmedlemmar i 10 år. Jag tror att det är vi ju helt kvar, va? Så ni är inte så många kvar. Nej, jag tror också det. Kan det finnas något annat band? Du kan ju mycket om musik. Jag kan inte komma på något här sätt. Blir samma. Men när bytte helt kvar medlem sist då? Det vet inte jag. De bytte någon trummis runt 80, tror jag. Så jag tror att de leder i 20 år över, eller 10 år fortfarande över oss. Nomads? Ja, men när började Jocke? Ja, i och för sig originalmedlem. Men Nomads leder nog också över oss med så här 5 år i alla fall. Men vi ska slå dem alla. Hey!
En av mina favoritlåter med Bobby Hund är Dur och Moll om vartannat. Om man så här, när känner ni att det är liksom som mest dur att spela med Bobby Hund? När det är så roligast, ja, hör du. Ska man svara annan kanske? Någon sekund då och då när man står på scen, när man glömmer allting omkring sig, det, då är det så roligast. När man kan glömma sitt futtiga liv för en stund, då är det häftigt. En fin sak, det är när man, bara när man ses, går ner här och vi ska repa, folk kommer, vi åker med samma tunnelbana, så kommer man och så sitter och dricker en liten kopp kaffe och alla berättar små historier, vad som har hänt och sådär. Och alla är på bra humör, någon kanske är lite ledsen, men någon brukar alltid vara lite ledsen, men då brukar man kunna glada till den människan lite, förhoppningsvis. Och sen går vi och spelar, och då är det så när vi känner att vi är tillsammans liksom, att det är band som är som det här är bra på att göra. När det är som mest moll, det är när man inser vilket stort land man bor i och vilken långsam buss man har. Då är det moll. Det kanske när det är bara tre stycken som kommer till repet och en är 3 timmar för sen och en går inte få tag i. Kanske till och med jag. Och någon har brutit fingret. Och replikalsnycklarna är någon annanstans. Ja. Då är det mål. Även moll kan vara vackert. Sista kompromissen från Bobby Hunds debut-EP som kom 1993. Kanske rent av den bästa svenska plattan som någonsin har gjorts, tycker jag i alla fall. De lär dyka upp på festivalerna i sommar, men redan i slutet av april så gör Bobby Hund en kortare klubbturné. Programmet är slut för ikväll.